Nu ska vi flytta på ett objekt. Och jag markerar på objektet genom att högerklicka och trycker sedan på G för grab. Nu kan jag flytta det fritt. Jag ser koordinaterna nere till vänster. Dx, dy, dz. Och grovt kan jag få placera det ganska bra. För mer exakt så kan jag begränsa flyttningen till en axel. Och i det här fallet ska jag välja den gröna. Så jag trycker in knappen Y på tangentbordet. Och nu kan jag flytta. Jag ser också att det Y-koordinater är det enda som syns. Trycker jag på 2 så flyttar den 2 enheter. Eller i det här fallet 2 cm. Och efter det här trycker jag på Enter. Och då är den flyttad. Jag kan ännu flytta vidare. Och här har jag då Y-axeln vald. Den flyttas inte enligt de andra axlarna eftersom det inte är i-kryssat. Kryssar jag i så kan jag flytta längs 2 axlar. Och jag kan mata in numeriska värde här.